bra det här med den där lumparen. Eller lumparen, alltid nere. Jag såg på den, det fanns nog en hel del den här som går från norra berget och uppåt. Nej, men de behöver inte göra in det. Nej. De rapporterar, man ser sådana där, och de har valjoxar som flyger in i en åk, vet du. Kråkungar hittar mat. Då har vi anlänt till Brändö kommun. I vanliga fall inleder vi hackspettsafarit med uggleskådning, men ikväll är nederbörden för kraftig. Då var det årliga hackspettsafarit igång. De allra ivrigaste fågelskådarna är redan ute i hopp om att se dagens första spett. De hackspettar vi förväntar oss att se är större och mindre hackspett, spillkråka, gråspett och den mytomspunna vitryggiga hackspetten. I Finland är det Brändö som har den tätaste förekomsten av vitryggig hackspett. Under en fågelinventering som gjordes på Brändö konstaterades det 10 häckande par vitryggiga hackspettar. Här kommer Vigg inför landning. Här har vi några storskrakar som bråkar om en fisk. Här har vi en trädstam med tydliga spår av hackspett. Åke knackar på i hopp om att någon ska vara hemma. Den flisade trädstammen vittnar om en hackspetts framfart. Närmare bestämt spillkråkan. Det där tornet som är där. Ja. Är Tommy och någonting, vad heter han som har byggt det? Ja, Jocka var väl med. Jocka. Under vistelsen på Brändö har vi sett och hört en hel del hackspettar. Men när vi når toppen på tornet som är beläget på Jurmo får vi verkligen utdelning. Här ser vi 3 större hackspettar sittandes i samma träd. Samtidigt iakttas vi av korpen, vår största kråkfågel. Till och med havsörnen tittar förbi. Här har vi Europas största hackspett, nämligen spillkråkan. Spillkråkans trumningar kan ha en frekvens på 17 slag i sekunden och kan höras på upp till 4 kilometers avstånd.
Är den i höjd med toppen av stolpen? Nej, den är lite ovanför. Okay. Äntligen, ett nytt livskryss. Gråspetten. Tyvärr blev det ingen vitryggig hackspett denna gång. Men som tur är hackspettsafarit en årlig tradition i Ålands fågelskyddsförening. Vem vet, kanske vi ses på nästa hackspettsafari.